folk. Idag så firar podden 3 år. Och de flesta av er undrar nu vad jag står i för en lokal. Detta är hörsalen på Helsingborgs stadsbibliotek. Och jag tänkte nu när jag ändå är tillbaka på Helsingborgs stadsbibliotek så kan jag ju visa upp för de allra flesta var allting började. För podden börjar, ja den börjar inte här, men det första steget till podden började här. Oktober 2013, jag bjöd ner Carl Linnaeus till att vi skulle ha någon slags bokrelease-grej för hans osminkade sanningen. Och dessutom så firar ju Kiss 40 år. Vilket jag tyckte var värt att fira. Jag är ju en av metallbibliotekarierna på Helsingborgs bibliotek. Och tyckte att ja, men jag har ju ett utrymme här. Så jag satte ihop en liten föreläsning med lite roliga ljud- och videoklipp. Och bjöd ner Carl som gärna kom. Och tänkte att det kan väl bli lite kul. Det kommer väl en 20 pers. Det brukar inte komma så mycket folk på bibliotekets arrangemang alltid. Vi fyllde denna salen, det kom ju folk från hela landet och sen fick vi åka runt och göra det i Falkenberg också och vi var i Stockholm med samma grej liksom. Och sen har det bara fortsatt med kul i poolen, fler roliga böcker och föreläsningar, Kiss in Time och allt vad det heter, Trollhättan Rock City naturligtvis. Och så där någonstans 2015 i april så frågar jag dels Carl och dels min vän Johan Rönn om jag skulle sätta mig och göra någon slags commentary track till en Kiss-video. Tror ni någon skulle vilja lyssna på det? För jag tyckte det saknades på Kissology-boxarna. Det var så fruktansvärt dåliga kommentarspår där. Och båda två gav sitt bifall till detta och jag tänkte ja men då gör jag det. Så börjar jag med Tokyo 77 och sen tog podden en riktning som jag inte hade kunnat förutse. Framförallt så hade jag inte kunnat förutse att ni skulle vara så himla många som ville lyssna. 45 avsnitt senare, 3 år. Måste väl vara runt 60 timmars pladder. Jag vet inte, jag har inte räknat. Kanske 50. Jag är dålig på matematik. 3 år av galenskap. Tack vare er. Jag brukar säga, jag hade nog gjort det ändå. För jag gör inte poddarna primärt för att få lyssnare. Utan jag gör dem för att jag inte kan låta bli. Jag kan inte sitta hemma och låta bli. Utan när det kommer så kommer det. Och då vill det ut. Och det syns kanske inte just nu, men just nu så bultar pannan. För det finns en Alive 3-podd strax innanför skallbenet. Som väldigt gärna vill komma ut just nu. Så jag kan inte låta bli. Men jag skulle ju ljuga om jag sa att jag inte var fruktansvärt stolt. För att jag tydligen berör någon på något sätt. Att ni verkligen tycker det är roligt att lyssna. Så jag gör det för mig själv. Men jag gör det också för er. Och så länge ni lyssnar och så länge det finns internet så tänker i alla fall inte jag sluta. Tack för 3 år och så får vi väl se om 30 år om jag står i samma lokal och gör en liknande film. Det kanske jag gör. Tack för att ni lyssnar. Alive 3-podden är på väg. Ta hand om er. Och hälsningar till Axevåg.